Drömmer du om att arbeta inom mediebranschen och har stor passion för musik? Då är medieproduktion på Rytmus utbildningen för dig. På Rytmus medieproduktion får du som brinner för att fotografera, filma, illustrera och skriva göra detta under dina 3 år. Du kommer att få möjlighet att arbeta med större projekt med musikkoppling. Allt från föreställningar till musikfestivalen Live Night. Du kommer också ha utrymme för musikundervisning. Dina främsta verktyg är professionella kameror och program. Du får lära dig att bearbeta material i Photoshop, Illustrator, After Effects, InDesign och Premiere Pro. Efter din utbildning på Rytmus finns många möjligheter då utbildningen är högskoleförberedande. Du kan välja att plugga vidare på högskola, universitet eller arbeta inom mediebranschen. Medieproduktion passar dig som är intresserad av all produktion av video, podd, foto och genomförande av event. Du behöver inte ha några förkunskaper utan endast ett intresse. Vi lär dig resten. Välkommen till Rytmus.